Johanna. Pengar. Det är stängt. Pengar! För helvete, vi måste ner. Jep! Ta en bild och ställa några frågor. Absolut inte. Jag har ingen hinna säga till press. Ja. Vi har bild där borta. Bra. Den här bilen ska vi ta och titta på vid tillfälle. Bengt, varsågod. Hej. Du såg rånaren. Nej, jag såg inte hans ansikte. Vad vill du? Hon är polis. Polisinspektör. Du såg inte vem det var då? Det gick så fort. Men han hade vit bil, tror jag. Bilmärke? Ingen aning. Vi kontaktar dig. Kommer du på någon senare så hör av dig till oss. Han kanske är hemlig polis och så har han klätt ut sig så roliga kläder för att man inte ska känna igen honom. Är vägspärrar upprättade? Alla utfarter. Nästan. Bravo. Effektivitet.